statsråd, fru landshövding, släktforskarvänner. Välkomna till de 32 släktforskardagarna i obruten rad. Studieförbundens centrala organisation gjorde i våras en enkät till svenska folket om vad de vill lära sig mest av. Och i åldersgruppen över 50 år så toppade släktforskning och historia. Så att vi ser ganska ljus på framtiden. Det är ju alldeles klart att de berättelser som växer fram ur släktforskningen om enskilda individer och enskilda familjer, den ger fördjupade insikter om levnadsförhållanden i olika sociala och geografiska miljöer under olika epoker. Och det är något som är till glädje, inte bara för den enskilde som söker sina rötter, utan också för historiker och andra som forskar. Tack så hemskt mycket för möjligheten att få hälsa er alla välkomna till Kronobergs län. Ni besöker här ett län som möter, där historia möter nutid. För här möts tradition och nybyggaranda, jordbruk och industri, akademi och handel. Här möts ståtid och framtid, ett spännande län. Det är också ett län som präglades mycket av utvandringen under 1880-talets mitt, då 1,4 miljoner lämnade Sverige och reste. Många till Nordamerika. Det var starka individer som flydde torkan och missväxten för att söka sig nya hem. De korsade Atlanten för att skapa sig nya liv. Idag så är Sverige och Kronoberg ett län som människor flyr till. Och många kommer hit efter att ha korsat andra hav. Och vi har ju våran Minnesota-dag, och här utses också vartannat år årets Sverige-amerikan. Jag är också övertygad om att de som idag har flytt till Sverige i en framtid kommer att nya generationer där kommer att söka sina rötter. De kommer att börja släktforska när de väl har rotat sig här. När generationer följt på generation. För släktforskning, det bär ju över generationer och det bär över landsgränser. Jag är också helt övertygad om att vi alla behöver känna till vår historia för att stå starka när vi på olika sätt bidrar för att forma en framtid. Jag är så glad att ni, alla tusentals kreativa människor, är här i Växjö i helgen för att lära mer om släktforskning, om emigranterna, om Mary Stevens, om emigranthuset och så mycket mer som präglar Kronobergs historia. Än en gång, välkommen till Kronoberg och tack för mig! Fantastiskt roligt att få vara här. Vilken fantastisk förmån för oss alla att få samlas här i Växjö denna morgon och få vara mitt i ett kulturarv med denna underbara musik som knyter oss samman, inte bara vi som är här just nu utan med hela världen. Som sagt var, jag är ju hemma här. Även om jag spenderade en på många sätt avgörande tid av min ungdom just i Växjö. Jag gick på katedralskolan och gick till och med på friidrottsgymnasium. Så det är verkligen just här jag har varit mycket och sprungit runt och tränat. Ett annat liv som ni förstår och för länge sedan. Men jag är ju förvisso född i Malmö, men där bodde jag bara ett år. För sen så tog min mor, min far och mig med sig hem till Hårda som ligger några 4 mil däråt. Och där är det så lyckosamt att där är inte bara jag sen uppvuxen och mina syskon, utan där har min släkt vandrat i århundraden i trakter runt omkring. Och igår när jag tillsammans med mina medarbetare
rullade in i Småland och vi närmade oss Hårda och så småningom Kronoberg, då beskrev jag varenda buske. Och jag, du vet den här känslan av hjärtat fylls av att det här är liksom, det här är mitt land, härifrån kommer jag. Och när vi åkte förbi Rydaholms kyrkogård, och jag vet inte om ni nu tittar på några av dem, så kände liksom, hörde ni, vad är du Felix? Hörde ni stoltheten i min röst när jag sa, där på Rydaholms kyrkogård, där ligger alla mina släktingar sedan 1600-tal, och där ska jag också ligga. Ni sitter här och är gåvor till era släktingar. Att faktiskt få veta vart mer om var vi kommer ifrån, vilka vi är, som ger oss förutsättningen att veta vart vi ska. Utan de där kunskaperna så får man ju liksom famla sig lite mer fram, och det kan ju gå bra ändå. Men känslan av kunskap om alla dessa öden, som ibland inte alls har varit några lyckosamma historier, tvärtom. Tuffa, hårda liv. Mycket tragik. Barn som har dött. Dåliga år, nödår. Och många som vi tidigare hörde som reste till Amerika. Vad fint. Det är sex generationer från mig, och kolla, och på Lästerbo, handgjort Lästerbo-papper. Ja. Det är samma papper jag hade också på min Nobelklänning. Ja, hade jag en Lästerbo. Mm. Men oj oj oj, ja men titta. Ja men det är ju det här. Jag ryser över hela kroppen nu. Det här är ju så, jag har inget sånt här fint släkte. Det ska jag är otroligt tacksam. Det här ska jag rama in och ha hemma.